Nej, jag känner mig jättestolt över att jobba på Skatteverket. Det är inte så ofta man får chansen att jobba med lösningar som kan påverka en hel befolkning. Vi har ett väldigt stort ansvar. Det handlar ju om att ha fokus på medborgaren så att det alltid fungerar smidigt för dem och att de kan lita på att det fungerar. Vi är tajta team och jag vet att vi kan hjälpas åt inom teamet om det behövs. Och på så sätt så får vi också naturlig kompetensspridning både inom teamet och mellan teamen. Själv har jag en fot i både verksamhet och IT. Så att det handlar ju om att de här två ska leva i symbios. Och mycket i vår styrka, totala styrka, ligger i att jobba tillsammans. Jo, men när vi har en uppgift och vet vad vi ska göra, då får vi ofta själva bestämma ganska mycket kring hur vi löser det problemet. Vi har stor frihet i att välja vilka tekniker och språk och ramverk vi vill använda. Man har möjlighet att kompetensutveckla sig inom organisationen och man kan själv söka upp de möjligheterna. Man kan växla arbetsuppgifter och man kan också växla roller inom organisationen. Jag började som nyutexaminerad som utvecklare och ett halvår senare gick jag en Scrum Master-utbildning och har nu rollen som Scrum Master samtidigt som jag är systemutvecklare också. Vi jobbar agilt, det är högt i tak och jag känner att jag kan säga det jag tänker. Och det är en stor organisation som är inne i en positiv förändring. Och det gäller att hålla sig uppdaterad och ajour om ny forskning, tekniker och arbetssätt. Det bästa med att jobba på Skatteverket, det är just bredden på organisationen. För mig så känner jag att det är en styrka att kunna göra karriär på ett och samma ställe och ändå ha inspirerande arbetsuppgifter som också påverkar samhället positivt.